Kan inte jag få göra det där? Nej, Joel får göra, han jobbar. Det. Får jag? Ja, det får du. Men jag måste vara med. Okej, är du med då? På Karlstad universitet. Det är faktiskt jättebra. Mm. Det är lagom stort universitet, tycker jag. Man har chans att ändå lära känna, inte lära känna 12-13 000 studenter. Och sen är det många som läser kurser. Men det är ändå att man ser folk, det är inte överdrivet stort. Här är liksom, det är liv året om. Mm. Både studentstad och vanlig stad. Vill man ha det ena eller andra kan man få det. Vill man ha båda två kan man få det. Ja. Så det är asbra. Väldigt trevlig stad. Fin stad. Mycket vatten överallt. Det är jättefin natur. Mm. Och själva universitetet också är väldigt är byggt så att det finns många samlingspunkter också. Mm. Som man ser, som du också säger, kan man se många människor och man samlas på väldigt bra ställen. Mm. Det är inte bara uppdelat så att det blir som ett, som ett campus liksom. Överlag så är alla jättetrevliga, jättehjälpsamma oavsett vem det är. Så att, och just Karlstad universitet är en väldigt trevlig, det är lite värmländskt och det är, det är, nej, men det är hjälpsamt liksom. Det är väldigt nice. Mm. Mm. Inget blir svårt. Nej, verkligen inte. Och den slogan som är och finns här är du har det i dig. Ja. Vilket det representerar. Verkligen. Och det var inte inövat.